What's up allihopa bladar, jag hoppas ni mår riktigt bra idag. Välkommen tillbaka till kanalen. Idag tänkte jag faktiskt reagera på en serie som heter Hemliga Beundrare. Och jag har sett någon reagera på den här serien, typ någon bra, Tasha reagerar på den här serien. Men sen känns det som att det är en ny serie. Så jag tänkte, vi kör igång, det blir riktigt nice. Tumma upp den här videon ifall ni vill se fler reaktionsvideor för mig. Så kör vi igång. Och jag kommer inte göra ensam, utan jag har min vapendragare yes. All right, det här är riktigt nice. Det här kommer bli jävligt roligt. Det här är spännande. Det folk inte vet än är att vi kommer reagera på avsnittet där du är med. Det är ingen som kommer tro på att det är jag, för jag har fett långt hår. Det är det. Vad hände med håret, bror? Jag försökte se svensk ut. Jag försökte se är det något du vill säga innan? Vi kommer förmodligen prata och gå igenom väldigt mycket under avsnittet. Men innan, så allt jag kan säga är att jag är fett nervös. Alltså jag blir nervös. Du blir nervös? Ja, jag blir nervös. Du blir lätt nervös. Okay. Så det är bra att vi reagerar på det, för att om jag säger något fucked up, då kan jag så här rädda det nu i efterhand. Du kan... Så att ingen tror att jag är fucked up. Du kommer inte kunna rädda det. Tumma upp för den här videon, för fler reaktionsvideo. Så kör vi igång. I mitt hår bra, ska jag köra utåt? Ja, vi ska se. Så. Okej, ja men då. All right, nice. Frågan är du bred då? Så här är det, jag har aldrig sett Hemliga Beundrare. Jag har inte kollat på det någonsin. Så det här är första gången jag ser det. Du vet vad det går ut på? Jag vet vad det går ut på. Folk som har crush på någon, kalla in crushet och sen sitter man där och det är jättecringe. Och sen får de flesta så här, ska vi gå på date? Och de bara nej. Eller ja. Eller ja, men oftast nej. Varför söker folk? Förlåt, jag menar det. Ja, det, alltså jag sökte inte det där, utan jag blev uppbjuden av en tjej. Man kan också bli uppbjuden, tjejer går med tjejer och killar går med killar. Men i det här fallet så blev det motsatta könet, en tjej bjöd upp mig. Right. Och jag tackade ja, eftersom att jag ville egentligen bara se vem det var. Right. Och det var den sista jag hade kunnat tänka mig som skulle komma rätt in där och träffa mig. Så det blir ju, okay. Du får se, det här är sjukt. Ja, det här är sjukt. Vi har ändå hängt ett tag, men jag känner ju inte det. Ja. Men det blir kul att se hur det går till. Då kör vi, all right. Fan, det här är en nice produktion. Jag heter Konstantin Harjo och jag är 22 år gammal. Idag är jag här för att träffa min hemliga beundrare. Jag håller på med YouTube och visst det, så om du pausar eller vill säga något, du trycker på stand-up. På stand-up. Som vad säger man? Hur blir det? Stand-up. Som stand-up komiker. Så blir det. Det finns nog flera som skulle kunna vara min hemliga beundrare. Jag har några stycken beundrare som försöker jag på ett eller annat sätt. Ja. Om det inte går på Instagram så lägger de till dem på Facebook. Du vet, så här. Men det, jag vet inte. Jag tror däremot på ögat vid första... Nej, kärlek vid första ögonkastet heter det. Här har vi henne! Oh my god. All right. Jag heter Jessica, jag är 26 år. Jag är här idag för att jag vill veta om en av mina bästa... Sorry, så här arbetssökande. Arbetssökande. Under namnen var bara influencer. Arbetssökande, vad fick du för något? Jag fick youtuber. Du fick youtuber? Ja. Men du är ju stand-up-komiker. Jag är stand-up-komiker och försöker vara rolig på YouTube också, så här överallt. Wannabe YouTube. Exakt, okej. Okay. Vänner, Kostik, har känslor för mig som jag har för honom. Hon är fett söt. Jag och Kostik träffades för första gången för 3,5 år sedan. Vi dejtade ungefär ett halvår. Även om jag och Kostik var väldigt kära varandra så valde vi att avsluta relationen på grund av att båda flyttade utomlands. Men idag är vi fortfarande väldigt bra vänner. Okej, jag måste pausa här. Okej, nu hennes story. Hur mycket av det är sanning? Hon säger att vi är bästa vänner idag. Men hon sa att ni är vänner. Att vi är vänner idag. Ja. Och det här är alltså idag är det 6 månader sedan. Just det. Vi var inte bästa vänner då. Ja. Men vi stötte på varandra liksom. Det är det. Okej, ni var inte vänner då alltså. Vi skrev på Facebook. Det var typ det. Men grejen är, jag trodde att hon bodde utomlands fortfarande. Okej. Så när hon kom in, jag bara, what the fuck? Alltså, okej, vad hände? Och ni var kära? Då var vi, jag skulle inte säga att vi var kära, men vi hängde liksom. Alltså... Hade du känslor för? Jag höll på att få. Okej. Och sen så flyttade båda utomlands. Ja, just det, okej. Men hon fick känslor för dig. Obviously, hon bjuder ut dig hit liksom. Okej, all right. Jag känner mig väldigt förälskad i Kostik. När jag träffar Kostik så pirrar det i magen. Och jag blir som en liten tjej igen. Jag är så nervös. Jag vet inte om han känner något för mig. Och det blir lite stelt kanske. Fan. Ja, vad har jag gett mig in på? Hej! Åh nej! Man såg typ sorgen i hans ansikte. Hur mår du? Jag mår bra. Hur mår du?
Bra, tack. Alltså, vad tycker du om Malin Graver? Första, hon är fett snygg. Hon programledare. Ja, vad, alltså så här. Alltså, jag har inte sett så mycket av henne. Ja, okej. Ja, men du vet om det. Ja. Hon var programledare för PO shit. Ja, men jag har inte sett så mycket av henne. Jag tror att du är lite mer nervös som jag är. Ja. Eller? Jag är ganska nervös. Men du ska träffa Konstantin, eller hur? Ja. Ja. Ni har ju haft någon form av relation. Ja, det har vi ju. Vi dejtade, kan man säga. Ja, eller ja, vi dejtade. Men sen flyttade båda vi utomlands. Jag känner din stär. Du har brud och kör bil. Jag känner din stär. Men jag vill se hur du reagerar på det här. Jag vet, det är intressant. Men jag vill också se hur du reagerar. Jag valde vi att vara kompisar istället. Okej. Jag har bott utomlands till och från nu i 3 år. Men så fort jag kommer tillbaka okej, här, jag måste bara berätta. Första gången, du vet, man snurrar dörrar. Första gången jag skulle gå in där och göra mitt intro, då gick jag rätt in i dörren. Det är klart, rätt in i dörren. Och då produktionen var så här, pausade era. De bara, okej, vi måste göra om det. Men no shit, sen. Det är bara rolig detalj. Okej, okej. Varje, då kommer jag även känslorna in i huvudet igen. Ja, varför jag inte har sagt något är för att jag inte vet hur jag ska säga det. För vi båda är väldigt dåliga på att prata känslor. Jag är inte jättebra på det. Och jag tror inte han är så bra på det heller. Det är ju en väldigt fin historia om han faktiskt också nu har gått runt och tänkt på dig. Och att det blir, att det skulle bli ni. Ja, det är ju drömscenariet. Men jag vågar inte tro på det. Eller hoppas på det. Så jag vet ju bara att jag har tyckt om honom. Men jag vet absolut inte vad han har känt. Gud, hon är jättegullig. Spännande, fett pissnödig. Jag har en tendens att ge väldigt falska signaler, eftersom att jag är ganska outgoing och öppen liksom av mig. Så det har hänt flera gånger att tjejer tror det andra, fast det är egentligen, okay. Fast jag bara vill vara trevlig liksom. Jag kan ta det. Ja, men jag kan tänka mig att du också känner igen det. Nej, men det är bara att man kan vara glad och liksom outgoing för flörtig, men det betyder liksom inte att man kanske är kär i en person. Exakt. Så man är bara trevlig, det är det. Att man ler mot folk och att man pratar. Som hon när du på giget som försökte våldhångla med dig. Det där var det sjukaste. Alltså, ni måste, jag vet inte om du kommer lägga in den här vloggen. Okej, hörni, det kommer ut. Ifall det inte finns ute, det finns ute. Kolla igenom min kanal, det kommer vara tannel. Alltså, det kommer vara tannel. Vi pratar om det en annan gång. Herregud, alltså. Okay. Nu är det nervöst, level 99. Jag ska inte ljuga, alltså, I'm a bitch. Jag är fett, jag kanske ger ett så här tufft intryck. Men alltså, I'm a bitch. Förlåt, men jag måste bara, du säger alltid så här, jag kanske ger ett tufft intryck. Bror, du ger aldrig ett tufft intryck. Man måste säga det innan så att folk tror att jag är medveten om att I'm a bitch. Jag försöker bara rädda min nervositet. Nej, du är fett nervös. Jag är fett nervös. Oh my gosh. Fett så, bror. Ja. Thank you. Lycka till. Tack. Ja. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga där ute. Mina känslor är typ här uppe. Jag förstår inte varför jag satt mig i den här situationen. Nu kör vi. Jag känner hennes nervositet. Ja, jag förstår det. Jag känner det. Och jag känner inte henne. Da-da-da! All right. Åh, tja. Är det bra? Ja. Nice, jag mår bra. Oj, nu fastnade jag så här. Oj, alltså hon såg så lång ut på video. Men nu när jag ser att ni är lika långa. Det är, Men det är tur att de inte filmar fötterna. Jag gick på tå där. Alltså, jag skulle... Welcome, eller ja. Det... Tack. Fan, vad sjukt. Ja. Shit. Väldigt, väldigt förvånad kan jag säga. Ja, alltså det här var den sista personen jag trodde skulle komma in idag. Men... Hur kommer det här sig så här? Alltså, sen vi typ dejtade för 3 år sedan. Mm-hmm. Sen dess har jag väl typ... Alltså jag har alltid haft intresse för dig. Och... Jag är ju vetskrämd! Jag ser det på dig bara! Blick, alltså. Du bara tar det, du bara tar det nu. Vad tänker du där alltså? Ja, vet du vad jag tänkte på? Alltså, mitt hjärta föll till mitt rövhål. Alltså, ja, här har de klippt det till 2 minuter. Jag satt där en kvart och väntade på henne. Ja, Jesus. Alltså, han blev pissnödig. Jag tänkte börja tindra. Jag bara, vad händer det här? Alltså, jag var tvungen att göra någonting. De tog min mobil så här. Jag bara, shit. Ja, men jag har typ aldrig sagt det, tror jag. Mm-hmm. Det har ändå funnits ett intresse nu i 3 år. Och det... Alltså... Vad gör du? Det är det första som händer, då kommer du börja garma och så bara... Oj då, okej. Jag har inte känt som någon annan.
Det är sjukt. Då, alltså, det är jättebra svar. Det där var jättebra svar. Skål, vilket skål. Vad är det för svar? Jag frågade inte ens en fråga. Och jag bara, för ett bra svar. Alltså. För att det var så bra svar. Nice. Det känns lite spänt och awkward. Vad skulle du säga? Inget. Det här är såhär cringe level 99. Alltså, det här är fett kul. You did not. Jag vet. Jag misstänkte att det kanske skulle bli lite stelt. Eftersom... Hallå där. Nu spiller vi här alltså. Men det är lugnt, det kom bara på mig. Men jag kör. Nej men gud. Varsågod. Oj. Så. Stick. Alltså hon ångrar ju sig redan. Vad fuck this shit, alltså what the fuck. Alltså jag ångrar att jag reagerar på det här nu. Alltså, du gör till det lite cringe ibland, men alltså... Alltså grejen är, jag försökte, såhär, jag ska veta det. Jag försökte egentligen bara lätta på stämningen. Right. Kan man säga att jag spillde med flit? Kan man... Ni, om ni har varit på dejt, det här är ett fett bra tips. Om ni är på dejt och det är fett stelt som så här, definitionen av stelt, spill lite bara för att lätta upp stämningen. Det här funkade inte. Hon blev så här fett seriös. Hon bara, men vad kostig. Jag bara, det är roligt att hon säger kostig. Det är som att ni liksom är ihop i flera år. Och du spillde hon bara. Ja, jag vet. Vi spelar ingen snack. Jag känner den. Den där blicken. Alltså, ja, den där blicken. Det är riktigt så här, oh shit. Ja. Men hon är så här riktig girlfriend material. Alltså är, verkligen. Hon verkar vara jätteomhändertagen. Hon är världens snällaste. Alltså verkligen. Så hon förtjänar inte min kurs. Nej, hon förtjänar inte att sitta framför dig där alltså. Nej. Vad fan händer? Oh, hur, för du vet ju fan inte ens hur det slutar. Hur tror du det kommer sluta? Alltså... Kommentera nu också, gör jättegärna det. Alltså, vad ni tror, om hon haffar, eller om, alltså jag vet ju avslut, men om, vad tror du och vad ni tror ni kan kommentera? Så här är det, är ganska svårt för dig. För du ska alltid göra till lite extra awkward. Okay. Så man vet inte ifall du gör det för att lätta upp stämningen och sen att det blir bra, det blir happy ending. Eller att du faktiskt är the cringed där och vet inte vad du ska göra. Det är både och. Alltså, helt ärligt, det är som flippa coin, jag har ingen aning. Mm. Så vi kollar vidare bara. Shit, vad sjukt alltså. Varför just mig alltså också så här? Alltså varje gång jag typ ser det så blir jag glad. Så någonting måste det vara. Det här är ultimata skyddsställningen. Jag har märkt att du har den flera gånger. Ja, det var i huset på festen. Då spelade du stod så här. Jag har inte min story, du bara. Alla står och festar, du bara. Alla är så långa. Oh, wow, shit, det var jättesnällt sagt. Alltså, fan vad nice, tack. Eller, ja. Kostik är inte som han brukar vara. Han brukar alltid ha svar på tal. Men nu vet han inte vad han ska säga. Och jag vet inte hur jag ska läsa de vibbarna. Det är bara en... Eller har du smak? Bara en gång. Alltså, oh my... Alltså det där, Konstantin... Kostik är arg. Det är som att Kostik är alias. Ja, exakt. Varför inte bara... Okej. Gosh, det där är fett roligt. Vill du ha eller? Vad är det för någonting? Jordgubbsdrink. Det är med alkohol. Eller? Ja. Jaha. Jag tog en cola. Ja. Det var dags för dig att dricka alkohol. Oh my god. Alltså, what the fuck alltså? Men har du... Det är såhär 10 på morgonen, vad är helvete? Är det 10 på morgonen? Det är 10 på morgonen! Är det sant? Är det såhär kväll eller någon? Nej, du ser ju fan, det är... Ja, men vadå, men hon är från Australien bro, hon skiter i. Ja, det är tidsskillnaden, så hon kommer tillbaka till kväll också. Ja, det är som Ryssland, du vet, det är såhär. Liksom, antar jag liksom tänkt igenom det här såhär, vart såhär du vill komma med det här? Ja, men jag vill ju att vi ska fortsätta ses. Mm. Eller ses gör vi ju ibland liksom. Mm. Men typ du och jag. Mer som du var förut. Det är okej. Okay. All right. Det där var kul. Det är fett stelt. Jag trodde inte jag var kapabel till att cringe så här längre. Bror, jag säger, eller hon säger någonting och jag bara, det där var kul. Alltså hon säger, hon försöker prata real feelings med. Du kunde i alla fall vara en gentleman och du vet. Alltså var ändå lite så här empatisk eller någonting. Det här är ett bevis på hur dåliga mina skådespelare. Vilken instinkt det är alltså, god damn. Jag brukar vara jävligt bra på att spela med. Det här är det bästa jag sett på. Det här är alltså stelt level 99. Alltså cringe, stelt, det här är definitionen av cringe. Googlar man på cringe, då kommer det här upp. Det är liksom det, alltså wow. Vad ska de här, eller när vi, om vi nu väljer att ses, vad vill du
med den träffen liksom så här. Menar du på träffen eller ja, i framtiden? Så här, ja men exakt, vad vill du inte göra på den träffen? Vad vill du ha bekräftat då? När man försöker vara grön istället för bara vill du ligga då eller inte? Fuck! Jag behöver inte ha någonting bekräftat. Men jag vet inte, ses. Eller ja, jag vill ju veta lite vad du tänker. Och ja, jag måste säga, fast obviously så vill ju hon ha någonting bekräftat. Med tanke på att hon träffar dig där. Ja. Så det är också så här. Ja. Men bror, jag kan inte fatta, alltså, vet du vad, jag ska inte ändra den här tjejen alls. Alltså hon förtjänar inte det. Nej. Hon sitter där framför dig. Alltså, hon förtjänar ändå, en sak, alltså hon har ändå så här bjudit ut mig. Jag tänker hon borde ändå kunna leda, alltså jag ska inte behöva gå så där djupt och cringe ut mig, alltså så här och bara ah, men vad vill du? Alltså hon, ja, men hon har ju sagt vad hon vill. Det är, hon har sagt. Nej, men hon har ju sagt nu vad hon vill. Hon, men jag vet inte vad hon vill uppnå, så jag vill bara så här. Nej, men hon har ju sagt det till dig. Hon bara, jag vill att vi fortsätter träffas som vi gjorde. Och på det sa du ju en jättekul svar. You're such a fucking asshole, bro. Jag måste fråga. När du satt där, tänkte du så här, jag ska skapa content? Eller kände du bara... Nej. Jag kan tänka mig att många tänker så. Men jag ville egentligen att hon skulle leda hela dejten. Och jag skulle bara svara på frågor. Okay. Och sen när jag började ställa frågor, då insåg jag hur nervös jag var. Så jag bara, fuck, jag är fan nervös. Alltså det här får ni se mig. Det här är när jag är som mest nervös. Så jag bara sitter där och tar emot. Alltså så här, bara cringear sönder så som jag är nu. Alltså det är... Bror, se cred alltså. Om det fortfarande finns alltså någonting kvar förut. Alltså känslor eller om... Vet inte hur alltså, du tänker. Men jag tänker mer att vi på ett sätt ändå så här... Alltså redan typ gjort det här. Så här. Och så det blir svårt... kan det bli, känner jag i alla fall, och liksom återuppta så här, det. Eller, alltså just känslorna. Men thank you so much for this date. Verkligen. You're welcome. Okay. Så kan vi göra en kram. Sådär, ja. Ramla den också. Herregud, händer det grejer här. Alltså. Thank you so much. Så hoppas vi på... Vi kan vara vänner. Se snart. Du gav ändå ett bra avslut. Alltså du sa... Alltså jag hoppas det, Kom ihåg, det här säger jag inte för att försvara mig själv. Alltså jag var jävligt nervös. Right. Och jag försökte... Kolla vad hon säger här. Och det brast. Vänta. Det är klart man hoppas på att det skulle bli besvarat. Det var ju därför jag kom hit. Men... jag förstår inte varför han inte bara kunde säga som man tycker. Måste han linda in det så mycket hela tiden? Det vill bara säga rakt ut. Jag vill inte träffa dig. Sådär, det där är inte bara att säga rakt ut. Jag vill inte träffa dig. Det hade varit taskigt. Därför försökte jag, alltså inte, jag försökte inte ens dra ut på det. Jag försökte bara ha så grön jag bara går och bara förklara för henne. Okej, så här, för vi har varit den här sisten förut. Alltså hon har försökt liksom väldigt många gånger att vi ska ses. Och jag har duckat. Och det är därför hon använde... Alltså jag har inget problem med det, jag har duckat. Och då tog hon det till nästa nivå. Ja. Vilket är jävligt bra, den ska hon ha. Hon var jävligt röd av sig. Men jag kunde inte bara, som hon säger, bara jag vill inte träffa dig mer och sen bara gå. Alltså det hade varit fett taskigt. Right. Och jag vill inte heller säga tacka jag i tv och sen alltså tacka nej i exakt då har de blivit det med sen. Jag tycker du gjorde bra. Alltså nice. Jag tycker du gjorde bra. Jag fattar, man är nervös, man har inte så mycket att säga. Samtidigt bror, du drog ut på det här gummit lite grann alltså. Jag måste vara ärlig med dig alltså, du kunde bara sagt så här. Men du är det bara stolen föll du vet. Ja, jag vet för fan alltså, allt var meant to be för att vara cringe. Och sen, men du sa ändå vi kan vara vänner. Ja. Är ni vänner? Ja, hon bor i Australien. Ja. Så vi fortfarande matchade på Tinder, men that's it. Okej, okay, ja, men vi vill lyssna på andra. Jag hade verkligen önskat att få ett mer rakt svar. Det känns väldigt skönt, för nu har vi äntligen på tiden liksom rätt ut det här. Men jag hoppas innerligt att hon ändå inte tog det så illa, att hon inte blev så ledsen. Hej. Hur känner du dig? Det är okej. Okay. Vad händer i dig, eller hur? Det är ändå skönt att få veta nu. Nu är det ute liksom. Så nu vet man. Känner du att du har fått ett avslut? Ja. Och nu är du ju singel på riktigt, även liksom... Kanske inte riktigt än, men nu kommer ju snart bli det även där. Ja. Och det är väl alltså, ändå... Hon är så ja, hon är jättegullig. Ja. Alltså jag tänker bara på Sigrid när jag ser henne.
Åh, oh, wow. För de är exakt lika frisyr och allting. Vad sjukt att du säger så. Och alltså hon, ja, de är också ganska lika. Ja, de är lite lika faktiskt. Det där är så här, mamma och sen Sigrid, stora syster och lilla syster. Det gör vi. Du var väldigt modig. Skål. De sitter likadant. Ja, det är sant. Alright, Kostik, god damn. Det var mitt my life ruined. Välkommen in till cringe compilation världen. Wow, Kostik, det här var otroligt. Det var kul. Alltså. Jag förstår, bror, jag svettas för dig. Wow. Alltså, jag luktar på mig röv nu. Alltså, god okay. Damn. Det här är ganska intressant. Då har jag frågat till dig. Om okay. De hade ringt dig och bara, men Vlad, du har en hemlig beundrare. Ja. Hade du tagit ja? Alltså, kolla, så här är det. Du vet så ingenting. Så här är det. Det här är ändå ganska intressant. Mm. För det kan vara så att den hemliga beundraren kan egentligen typ vara typ, du vet, någon, alltså en riktig fin crush. Ja, så, ja. Och det kan bli liksom livets kärlek. Verkligen. Ja, men nu befinner vi oss i en verklighet. Mm. Så det blev det så. Mm. De som frågar ut där är de personer som absolut inte får dig. Och de vill ha dig där. Ja. För att sätta dig på plats. Ja. Så mitt svar är nej. Wow. Ja, det är inte gott. Alltså, jag vill inte cringe ut med det här så. De bara, du får 50 000. Vadå? Bror, vad ska jag med dem? Torka mina tår när jag kollar på det här sen, eller? Ja, men då vet ni. Ni är chanslösa. Om ni vill ha plan, det är bara DMs eller om ni har tur och matchas på Tinder. Om jag skulle tacka ja, då skulle jag träffa den här tjejen som försöker våldkyssa mig. Oh. Vad skulle jag göra där? Hon skulle kasta sig över mig direkt. Nysa, hon kommer kolla på det här. Hon kommer kolla på det här. Nej, alltså det var modigt av henne. Okej, det blir ett annat avsnitt. Ni får kolla på videon när det kommer. Wow. Men... Alltså, nej, för vet du vad? Jag tycker att det är sjukt jobbigt. Speciellt med känslor. Det är, för man sårar människor på riktigt. Känns det som i alla fall. Ja, för att du är modigt av henne. Det är väldigt modigt. Alltså av henne. Som, om man är den som bjuder ut, det den ska man ändå ha liksom. Det är fett modigt. Det är fett modigt. Men det är också väldigt desperat. Alltså, ja. Men jag tror att hon fattade liksom grejen. Jag har varit... jag duckade. Alltså, någonting har kommit upp, du vet, så här. Man har tackat nej till dejter. Och man har försökt hinta liksom att det kommer inte bli. Nej. Så den ska hon ha, att hon tar det hit. För att hon vet ju att jag vill bara se vem det är. För jag vet inte vem, alltså, men du vill... Jag trodde att hon var i Australien. Du var väldigt nyfiken. Jag var bara jävligt nyfiken. Okej, okay, det var det jag som var. Jävligt nyfiken. Okay. Jag blev däremot glad att det var hon. För då blev jag avslappnad. Jag bara, uff, okej. Okay. Det är ingen psycho liksom. Nej, precis. Vi har dejtat förut, men så det var skönt att få avslut på det här. Ja. Ja, men fan, Kostik, tack som fan för att reagera på det med dig. Tack som fan. Nice, give it up. Nice. Det blir ett personlighetstest. Vi får ta reda på vilken personlighetstyp jag har. Det här blir intressant. Finns länk ner i beskrivningen, prenumerera på Kostiks kanal. Och ha det fett nice. Ses vi i en annan video, en annan dag. Fram till dess, ha det fett nice. Bye.